Välkommen till Nordnets ultimata guide för att läsa kvartalsrapporter. Jag är Aron Mustafa, investeringscoach här på Nordnet. Och I den här videon kommer du lära dig att läsa, tolka, förstå och analysera både enkla kvartalsrapporter men även de svåra. Vi kommer ta exempel rakt av från verkligheten och även ta med exempel som är lite undantagsfall så du får en så komplett utbildning som möjligt. Nu kör vi! Kvartalsrapporten har tre viktiga delar. Eller okej, okay, den har massa viktiga delar men tre stycken är extra viktiga. Den första är resultaträkningen. Här ser vi om företaget gör vinst eller förlust. Den andra är balansräkningen. Här får vi reda på hur mycket skulder det är kontra bolagets tillgångar. Och den tredje är kassaflödesanalysen. Hur pengar faktiskt har rört sig in och ut ur bolaget. Och är det så att det finns någon bit du vill repetera direkt eller något du vill hoppa över så finns det timestamps här nere så du kan spola fram och tillbaka, repetera och hoppa över precis så som du vill. Och med de orden ska vi gå in på vår första del resultaträkningen med ett bolag att kika på. Och det jag har valt är Hennes och Maurits. Deras affärsidé är att uh, sälja kläder. That's it. Så låt oss gå igenom Hennes och Maurits kvartalsrapport. När vi går igenom resultaträkningen för Hennes och Mauritz, då finns det ett par saker att ta hänsyn till. Ni möts av det här. Liksom. Det här är en tabell. Först och främst så börjar vi med att titta i den här ledden. Här ser vi kvartal 1, 2022. Allt som är under tillhör just det här kvartalet. Bredvid så har vi kvartal 1, 2021, alltså samma kvartal men förra året. Det här innebär att vi kan jämföra med hur det var samma period, men året innan. I den andra ledden, alltså den här, så ser vi ja, men vad det är för kategori. Så Här är nettomsättningen. Första kvartalet 2022 Det var så här mycket. Första kvartalet 2021 Men då var det så här mycket. Kom också ihåg, om ni tittar här uppe, så står det MSEK. Det betyder M står för miljoner, C står för svenska kronor. Så helt enkelt, miljoner kronor är alla de här siffrorna på. Låt oss fördjupa oss. Där uppe hade vi nettoomsättningen. Vad är egentligen nettoomsättningen? Enkelt förklarat. Nettoomsättningen är det de får in. Försäljningen. Alltså, de säljer en tröja för 100 kronor. Ja, men då går den in här i nettoomsättningen, eller om liksom allt de får in, alltihopa, all försäljning här uppe, nettoomsättningen. Den kan också heta försäljning. Det behöver inte stå nettoomsättning. Det kan också stå omsättning. Men i grund och botten betyder det bara pengar de har dragit in, en intäkt. Men det är inte alltid så lätt som man kan tro. Om vi går in på tre försäljningar som sker under året här har vi där nere kvartal 1 januari, februari, mars, kvartal 2 april. A, B, C. Det är tre försäljningar som har skett. Vilka av dessa tre ingår i första kvartalet? Ja, det är kanske inte så svårt. Det är C som försvinner och A och B är det enda som räknas in i första kvartalet. Det som händer efter första kvartalet ja, men det ingår i andra kvartalet eller senare. Men om vi gör det här ett steg svårare vi säljer kläder till med en faktura liksom, där det är 30 dagar att betala. Och eh, Ingen betalar förrän de här 30 dagarna har passerat. A. Då får vi in pengarna i mars. B. Vi säljer förvisso kläderna i mars, men pengarna kommer in i april. Ska B ändå ingå i nettoomsättningen för första kvartalet? Pausa videon, fundera några sekunder. Och när ni är tillbaka så kan jag avslöja att ja, faktiskt. B och A, båda räknas in i första kvartalet även om vi inte ännu fått in pengarna i det här kvartalet för försäljningen i B. Vi kommer komma lite grann till det här när vi kommer till balansräkningen. Då kommer det stå som kundfordringar. Men försäljningen sker här. Att pengarna inte kommit in har inte med saken att göra. När försäljningen är gjord då ingår det i det kvartalet det skedde på. Och Sen går vi vidare till en annan fråga. Många som kan detta har kanske inte koll på den här detaljen. Vi tar ett kvitto vi har fått från hennes Maurits. De säljer en tröja för 300 kronor, bixa för 400. Totalt ska 700 kronor betalas av kunden. Det förstår vi. det är inga Men samtidigt så har vi en moms. Det är 25 av försäljningssumman är ju moms. Så av de här 700 kronorna är 140 kronor moms. Det är en skatt, liksom. Här kommer frågan. Ska det vara 700 kronor som går in i nettoomsättningen? Eller ska det vara 700 kronor minus det som försvinner i skatt? Tar man med momsen? Eller tar man utan momsen? när man kollar nettoomsättningen? Svaret är att man tar efter. Man tar bort momsen. Momsen ingår inte i nettoomsättningen. Det jag brukar göra, och det här by the way, är typ det första jag gör när jag läser en kvartalsrapport, det är att jag går och kollar på nettoomsättningen och så kikar vi, ja men första kvartalet 2022, vad blev det? 49 miljarder 166 miljoner. Sen jämför jag det med kvartalet som var samma kvartal, men förra året. Så kvartal 1, 2021. Då var det 40 miljarder, 60 miljoner. På ett år har vi alltså ökat vår försäljning. Det här brukar vi kalla för tillväxt. En positiv tillväxt. Är den här väldigt mycket, då säger vi att det är en stark tillväxt. Är den liten, så kan vi säga att det var en liten tillväxt eller till och med svag tillväxt, om förväntningarna var höga. Och Det här är bra att hålla koll på när vi kommer till nästa bit. Vi ska nämligen ner till kostnad sålda varor. Vad är kostnad sålda varor? Okej, okay. lyssna noga. Kostnad sålda varor. Kostnad sålda varor. Vad var kostnaden för att kunna sälja de här varorna? Typ så betyder det. Men låt oss ta ett exempel. Hennes och Maurits, de eh, säljer ju kläder, men för att kunna ha kläder måste de tillverkas. Och För att göra det enkelt för oss eh, och för att vara lite verklighetstrogna, det är inte hennes och Maurits direkt som tillverkar utan det är någon fabrik som tillverkar kläder åt dem, till exempel den här t-shirten. Och för det så betalar Hennes och Maurits 100 kronor till den här fabriken. All right? Så för H&ampl. kostar det 100 kronor att få fram den här t-shirten. Samtidigt så säljer Hennes och Maurits den här tröjan för 300 kronor. Det som händer här är att de har betalat för tröjan. kallas för kostnad sålda varor. Det som de har fått in är nettoomsättningen. Kostnaden för att kunna sälja varan, 100 kronor. Vad varan såldes för, 300 kronor. Hänger ni med? Nettoomsättningen. Bra. Där har vi hur mycket vi fick in när vi sålde varorna minus vad det kostade för oss att ta fram de här varorna, kostnadssålda varor. Resultatet, skillnaden på de två grejerna, det är bruttoresultatet. Jätteviktigt att ha koll på. Bruttoresultatet behöver vara positivt för vi har flera andra kostnader. som vi ska komma till. Och om den här redan här är på noll eller på minus, då har vi ingen chans att rädda detta. Bruttoresultatet behöver vara positivt. Ett annat sätt att se på det är att liksom ta fram vad det blir i procent. Om vi tar vårt bruttoresultat, delar på hur mycket vi tog in. Hur många procent marginal hade vi? Och I det här fallet så har vi en bruttomarginal, som det kallas för, på 49,3 Det här är ett mått av lönsamhet. Om du hör att någon säger att hennes och Maurits lönsamhet har förbättrats. Då kan det vara bruttomarginalen de pratar om. Så bra lönsamhet är en bra bruttomarginal. Efter att vi tagit fram vårt bruttoresultat då ska vi gå vidare. För Kvartalsrapporten är ganska lång. som ni ser. Vi har bara pratat om den blåa biten. hittills. Vi ska gå ner till nästa del. Ta vårt bruttoresultat minus flera andra poster. Till exempel försäljningskostnader och administrationskostnader. Och jag vill betona att just den här biten just den här biten skiljer sig enormt från bolag till bolag, från bransch till bransch. Viktigt att hålla koll på att det inte kommer se exakt ut så här. Så kostnader. Vilka kostnader ingår här? Även här hittar vi till exempel personalkostnaderna. Folk som står i butiken som de för måste ha lön. Sen finns det ju lokalhyror. De behöver även lokalhyror för butikerna framför allt. Det är kostnader som ska dras av här. Sen finns det också reklamkostnader. De behöver ju göra reklam för att kunna få in kunder. Det är också en kostnad som ingår här. Men det kan också vara forskning och utveckling. Till exempel att de utvecklar en app. En Hennes och Maurits app för att kunna öka sin försäljning via mobil eller en bättre hemsida. Eller så kanske de forskar på till exempel hur man kan göra bättre textiler. på hur man kan göra effektivare jeans som kanske kräver mindre vatten och förbruka. Sånt där ingår även här. Och så finns det en tillkostnad och Den här kostnaden, den, är, den, den kräver ett speciellt kapitel. Det är avskrivningar. Avskrivningar är Jätteviktigt att hålla koll på, för de är svåra att förstå utan att kunna detaljerna. Men som tur är så kollar ni den här videon så ni kommer lära er vad som är grejen med avskrivningarna. Vi börjar med... Okej. Okay, Hennes Maurits... på kontoret så kanske de har en Vad ska vi säga? ska symaskin. En industriell symaskin. Med den här använder de för att ja, men reparera lite jeans eller vad vet jag vad de kan använda en symaskin till? Den kostar 3 000 kronor. Det är en bra symaskin. Problemet är... 3 000 kronor kostar den. Ska vi dra av det liksom rakt in i försäljningskostnaderna och administrationskostnaderna? Ska den liksom in där, direkt? Nej. Nej, nej, nej! Det ska den inte. För det som händer med en symaskin är inte att... När vi köper den så blir det en kostnad, och sen de andra kvartalen som vi använder den då är det inte en kostnad. Det, är liksom, det funkar inte så. I så fall skulle det vara så att om, en, om ett företag öppnade en fabrik då skulle de ha jättehöga kostnader här Något kvartal när de öppnar fabriken. Och de andra kvartalen då skulle de inte ha några kostnader alls. Det blir helt orimligt. Så Därför försöker man att periodisera den här kostnaden. Så, men... Låt oss tänka. Vi kan inte liksom bara ta all kostnad på en gång. Den måste ju dras av under kanske livslängden på den här maskinen. Vi, vi kollar efter hur, hur länge kommer den här att liksom kunna finnas, nära här symaskinen innan den går sönder. Vad, vad tror vi att livslängden är? Kanske tio år. Vad vet jag? jag kan ingenting om symaskiner. Jag bara tog tio år för att det är enkelt. Vad, vad ska jag göra? Tio år. All right. Kan vi säga en annan enhet istället för år? I det här fallet är det ju kvartalsrapporter. så Istället för år så gör vi om det här till kvartal. 10 år är 40 kvartal. 10 gånger 4. Ni fattar. Vad blir det per kvartal? Det är någonstans det som är kostnaden för varje kvartal. Så Vi tar priset, 3,000 kronor dividerat på 40 kvartal. Vilket ger oss att symaskinen kommer att kosta oss 75 kronor per kvartal. Och så här kan avskrivningen se ut. Det här kallas att göra en linjär avskrivning. Det vill säga att den är linjär som en linje. Och Vad betyder egentligen den här linjen? Jo, men Tänk så här. Okay, en ny symaskin i paket. Kanske bara att vi använt den lite grann. Den kostade 3 000, men vi använder använt den lite. Grann. Ja, men den vi ska ändå kunna få tillbaka en stor del av summan om vi skulle sälja den på blocket. Kanske inte nypriset, men lite neråt. Ja, men säg 2 kronor efter nån månad. Lätt användning. Fine. Men om den går in, så liksom används i fem år liksom, då kanske vi får sälja den för halva priset som vi köpte in, 1500. Det är liksom så ni ska tänka på avskrivningarna. Vad händer om vi skulle ta den här maskinen, apparaten, var den nu än är och sälja den på Blocket? Vad skulle vi kunna få in för den? Lite så är det. Men det här är ett sätt att göra avskrivningar på. Linjärt. Man kan också göra produktionsbaserat. Alltså så här. Vi använder maskinen knappt någonting första perioden. Den liksom bara står där och samlar damm tappar lite i värde, men inte världens grej. Sen plötsligt så börjar vi använda den rätt flitigt. Vi har en ny medarbetare, älskar att använda symaskinen. Ja, men så här, då slits maskinen ut en hel del. Okej, okay? sen kommer det en period när det inte är lika mycket. Sen kommer det en period när det är jättemycket användning av den och den börjar bli riktigt sliten nu. Och sista perioden, ja, men, då använder vi den lite lätt. Den har blivit ganska sliten och efter tio år, ja, men, då är den liksom värdelös. Då är den trasig. Det är liksom det som produktionsbaserad avskrivning avser. Den baseras på hur mycket den används. Sen har vi degressiv avskrivning. Alltså, så här. Vissa grejer tappar i värde väldigt snabbt i början. Symaskinen så här, ingen vill ha den det är så begagnad. Man har ingen aning hur mycket den används. Den kanske tappar i värde supersnabbt. Liksom. Redan efter så här äh, fem år då är den, ja, den tappat nästan hela sitt värde. Alright? Så kan det vara. Klassiskt det är ju typ så här nyköpta bilar. De tappar i värde jättesnabbt i början, och sen med åren börjar det stanna av. Och lite så är det. På slutet... Ja, men, det är en sliten symaskin, men den kanske ändå funkar. Ja, men det finns alltid någon som vill betala för det. och Så länge den funkar så behåller den sig. Degressiv är tre sätt att göra avskrivningar på. Men det finns ett fjärde sätt också. Eh, progressiv avskrivning. Progressiv! Vad, vad, vad betyder progressiv nu? Så här. Ser ni? Det, det är inte så mycket avskrivningar i början. Men allt eftersom tiden går så blir avskrivningarna större och större. Och större, och större, och större. Det här kan passa för amen, saker som äh, har en lång hållbarhet, men där det inte är så mycket teknisk utveckling så att man, måste, man måste inte ha den senaste modellen. Till exempel, ta en mobiltelefon. Redan efter ett år har värdet minskat jättemycket. Ja, men då är den mer degressiv. Medan kanske så här, virknålar hos som men En virknål funkar väl i alla tider? Och det, så länge de funkar, så funkar de. Och då är det inte så mycket i värdetapp hela vägen Först de blir riktigt, riktigt slitna och börjar gå sönder och börjar bli ihoptejpade. Ja, men på slutet då kanske tappar de i värde rätt rejält. Men så länge de funkar så är det liksom knappt något värdetapp. Så ja, lite så kan man tänka. Olika saker passar i olika bra i olika typer av avskrivningar, så man får liksom välja vad som passar bäst helt enkelt. Eller om man vill göra det enkelt för sig kan man ju bara köra liksom, linjär. Så det här var ju om avskrivningar. och Nu ska vi tillbaka till vår resultaträkning. Vi hade ett bruttoresultat, sen har vi dragit av för försäljningskostnader och administrationskostnader. Alltså här ingick ju det vi har pratat om. precis. Eh, liksom, personalen i butikerna, lokalhyran, eh, varulokalernas syra, apputveckling, hemsidig utveckling. Alla de där kostnaderna. Okej, okay, då drar vi av för det. Och det som händer sen är att efter de kostnaderna så har vi ett rörelseresultat. Den här skulle jag säga kanske är ännu viktigare än bruttoresultatet. För, för många bolag kommer det här vara där den verkliga skillnaden syns i hur företaget har gått det här kvartalet. Ta till exempel Hennes Mauritz. Det, det skiljer sig i bruttoresultatet en del, men det skiljer sig betydligt mer i rörelseresultatet. Som ni ser, här gjorde vi en vinst. Medan förra året, samma kvartal, gjorde de en förlust. Det är för att när du drar av alla kostnader så blir marginalerna tunnare och tunnare. Ni ser, marginalerna i rörelsemarginalen är nere på 0,9 procent. Alltså, det är inte mycket som krävs för att det här ska gå från positivt till negativt. Och Det är därför rörelseresultatet kan vara lite mer dramatiskt och vad jag tycker är kanske också lite mer viktigt för att förstå vad som hände det här kvartalet. Det här har, för att vara helt ärlig, varit ganska enkla exempel. Hennes Maurits, tacksamt för att lära sig men jag vill att ni ska lära er även när det inte är så lätt. Så låt oss kika på ett svårare exempel. Till exempel SSAB. Det här är inte deras kvartalsrapport, liksom resultaträkningen utan det här är lite höjdpunkter från deras rapport, men ändå. Notera lite olika grejer. Ja, men de har intäkter, men det är väl inget konstigt. Men ser ni vad som händer under intäkterna? Rörelseresultat före avskrivningar, EBITDA. Och så står det också rörelseresultat. Så det är två styckna rörelseresultat. Stanna där en sekund. Okej, okay, Kommer ni ihåg att vi hade brutt resultatet, drog av för en massa kostnader och så gjorde vi en del avskrivningar. Till slut fick vi rörelseresultat. Ja, den här rörelseresultat före avskrivningar är bara att vi drog aldrig av för avskrivningar. Vi struntade i det. Ja, men då blev det så här mycket. Och i det vanliga rörelseresultatet ja, men då drog vi av för avskrivningar också. Då ingick det. Ja, men då blev det en lägre summa. Så att, ni ser. När vi tog med avskrivningarna, då blev det mindre kvar för att det är en kostnad. Notera en till grej dock. Jag vill att ni liksom kikar på den här. Är det någonting ni noterar när ni ser just rörelseresultatet? De här ettorna? Vad betyder de här ettorna? Jo, men här nedan finns ju en förklaring vad ettan betyder. Det här är exklusive jämförelsestörande poster Jämförade störande poster uppgick till 215 miljoner kronor minus avseende nedskrivningar i Ukraina och Ryssland. Så det som har hänt är att man har tagit den här engångskostnaden för att man lägger ner verksamheten i Ryssland och Ukraina och låtsas som att den inte har hänt. Hade den inte hänt, då hade rörelseresultatet varit så här. Skulle vi räkna med det, ja, men då ska man nog dra minus 250 miljoner kronor på båda. Det är det man ska kunna avläsa av den här noteringen 1. Viktigt att hålla koll på de här lite noterna som kan finnas. De kan nämligen spöka lite grann. Och med de orden så ska vi gå vidare från vårt rörelseresultat till nästa bit. Finansnetto och skatt. När vi kollar på finansnetto och skatten så kan vi väl börja med finansnettot. Vad är finansnetto? Okay, det innehåller två ord. Finans netto. Finans syftar på finansiella poster. Räntekostnader eller ränteintäkter. Netto betyder ah men, vad det blev summa summarum om man lägger in ränteintäkter och drar av för räntekostnader, vad blev det netto? Ja, I det här fallet blev det minus 176 miljoner. Det är inte så konstigt. För H&M eh, har ju troligen haft lite lån och de betalar ränta på lånen. De allra flesta bolagen ska ha en negativt finansnetto. De har lån de ska betala ränta på. Det är inte konstigare än så. Då får man resultat efter finansiella poster. För för här har man dragit av för finansiella posterna. Men jag ska också ta ett exempel när det här kan vara lite annorlunda. Okay, där har vi Maurits, där uppe. Inga konstigheter, finansnetto. Här nere hittar vi faktiskt från Bures Spack. I Bures SPAC så har de inga skulder och de har jättemycket pengar liksom kontant. De pengarna ligger ju faktiskt inte kontant på riktigt. De ligger på ett bankkonto. Och Har man massa pengar på ett bankkonto vore det trevligt om man har ränta på det, till exempel på ett ja, men sparkonto med ränta. Och Det är exakt det som har hänt i Bure. Så från finansnätet i Hennes och Maurits så kommer vi ner till att de har delat upp det i rapporten för Buresbacken. Ränteintäkter och liknande resultatposter alltså egentligen sparräntan de har fått in. I det här fallet är det 3,4 miljoner kronor de har fått i ränta. Kul för Buresbacken. Sen räntekostnader eller liknande resultatposter, ja, där är det noll. Alltså de har inga lån, så att de betalar ingen ränta. De får bara ränta. Och det här är nog ett av få fall där man har ett positivt finansnetto. De allra flesta har ju mer skulder och betalar dem än vad de har pengar på banken som de tjänar ränta på. Det här är alltså summa finansiella intäkter och kostnader, alltså finansnetto. Finansiella intäkter minus finansiella kostnader blir finansnetto, i det här fallet var det positivt, 3,4 miljoner. Och nu ska vi kika på skatt. Bara ge en recap. Vi hade ett rörelseresultat. Sen ska vi dra för finansnettot. För de allra flesta bolagen är det negativt, så att man drar bort någonting. några få fall var det positivt, precis som det vi gick igenom. Men okay, I hennes fall så betalar de ganska mycket i eh, räntekostnader, 176 miljoner kronor. Ja, resultat, minus 176 miljoner. Då får vi resultat efter finansiella poster. Snart är vi på vårt slutliga resultat. Snart ser vi vad vinsten blir för det här kvartalet. Men inte riktigt än. För innan dess, det sista steget är att dra av för skatt. Här är dock kruxet med skatt. Skatt kan låta som nåt väldigt självklart. Det är alltid någon kostnad och så vidare, men det är ganska tekniskt i redovisningsgrejer att liksom, skatt kan liksom i vissa perioder vara positiva. Man kan skjuta upp skatten, man kan skjuta upp delar av skatten. Sånt där kan påverka. Så eh, periodens resultat, alltså slutliga liksom vinsten, vad det blev efter skatt, den kan liksom wobbla ganska mycket på grund av skatten. Så visst, man kan ta liksom att, ja, men periodens resultat för henne som varit, 217 miljoner kronor. Fine, det kan man liksom absolut det kan man ta. Men som ni märker, alltså, vissa perioder är det liksom positiv skatt. Vad är det? Och vissa är det negativ. Det gör att det blir liksom lite störande med skatten. Så det man också kan göra det är att man tar vinst före skatt. Vinst före skatt och kika på det istället. Och vad är vinst före skatt? För någonting? Ja, det är vinsten. Men före skatten ja, det är samma sak som resultat efter finansiella poster. Resultat efter finansiella poster och vinst före skatt är samma sak. Och I det här fallet så kan man kika på det istället, om man vill. Ofta kikar man på båda, men bara som ni vet varför vissa pratar om vinst före skatt istället för ja, vinsten. bara. Nu blir det äntligen språk. Jag älskar språk, men inte därför vi ska prata om det. utan Engelska är jättebra att kunna när man kollar på kvartalsrapporter. Det är helt enkelt för att alla bolag utanför Sverige så måste man ju kolla på engelska om man inte kan deras språk. Men för guds skull, kollar du på ett portugisiskt bolag eller ett kinesiskt bolag? Kanon om du fattar hur man läser en kvartalsrapport på engelska. Vi börjar med de enkla grejerna. Omsättning i revenue, bruttoresultat, gross profit. Rörelseresultat, Operating profit. Vinst, eller resultat som det kan heta på svenska. Oftast använder vi faktiskt resultat för att beskriva vinst. Och vinst är bara om det är positivt. Är det på minus då heter det förlust. På, svenska. på engelska är det earnings eller net income. Båda används flitigt. Sist men inte minst, vinst per aktie. På engelska blir det “earnings per share”, EPS. Anledningen till att Det är bra att veta, är att även om vi i Sverige sällan pratar om vinst per aktie Det händer här också, men det är inte så vanligt. I USA, framför allt, då är EPS, earnings per share, superviktigt. Så banka in det i skallen. EPS – earnings per share, vinst per aktie. Kan ni det, så är ni en bra bit på vägen. Men vi är inte klara än för här kommer en jättepraktisk bit, men som kanske är lite svår i början att förstå. Men vi tar oss igenom, steg för steg. All right, all right. Vi börjar här. Tänk att vi tar vår resultaträkning och så vänder vi upp och ner på den. Okay. Vi börjar med liksom vinsten, resultatet. Ja, det heter earnings på engelska. Och Innan vi fick vinsten så drog vi av för skatt. Ja, men Man drar av för tax. Då blir det vinst före skatt på svenska. På engelska – Earnings before taxes. Innan vi fick vinst före skatt så drog vi av för finansnettot. Kommer ni ihåg? Det med H&M och Bure och de där bitarna vi pratade om. På engelska heter det Interest. Det kan också heta Net Interest, men vi säger Interest nu. Då heter det på svenska Vinst före finansiella poster och skatt. På engelska heter det Earnings before Interest and Taxes. EBIT kan det förkortas. Och jag har markerat den här gul för att ordet ebit, förkortningen ebit används jätteflitigt i USA. Ebit margin here, ebit margin there. 50 up on ebit. Så kan det heta i amerikansk finansmedia. för att Ebit används jättemycket. Men Då förstår ni. Okej, okay, ebit – earnings before interest tax. Earnings det är vinsten då before innan. interest det är liksom räntenettot och tax det är skatt. Så ja, men vinst före eh, finansiella poster och skatt. Det är vad ebit betyder. Sen eh, gör vi avskrivningar. Det eh, gjorde vi innan och på, <här> i USA heter det depreciation and amortization. Då kan ni kanske tänka, undra så här men Ara, varför heter det på svenska avskrivningar? Och på engelska är det två ord. Kan det vara så att de här två betyder samma sak? Nej, det gör de inte. Man kan säga att depreciation är lite mer för konkreta saker som man gör en avskrivning för det här bordet eller för det här tv-skärmen. Medan amortization är lite mer intellektuellt kapital. eller någonting sånt där. Till exempel att du eh, har utvecklat ett spel som du släppt Uh, du, du, du är en spelutvecklare, gaming alltså. Och sen så... Eh, den här tillgången minskar i värde. Att äga rättigheterna till för varje år som går för att ja, intresset minskar för varje år. Och då är det amortization. Eller kanske ett patent. Du är ett läkemedelsbolag som har ett patent. Ja, men <går> för varje år som går finns det ett år mindre kvar att ha patentet för. Och då kallas det för amortization. Så kan du skillnaden. Mer konkreta grejer och mindre konkreta grejer. Men innan ja, när vi har gjort de avskrivningarna, innan dess så hade vi vinst före finansiella poster, skatt. right? Ja, obviously också för avskrivningar. På engelska kallas detta för earnings before, interest taxes depreciation and amortization. Med förkortningen ebitda eller ebita, om man vill säga det på ett annat sätt. Det här är... Det är krångligt. Jag vet, det är krångligt. Men det är så otroligt användbart när ni väl fattar den här biten. Ebita, minst lika vanligt som ebit att använda. Som begrepp alltså i USA. The ebitda margin is lower. Ebitda margin is negative. Ebitda margin, ebitda margin. Ebitda. EBITDA, det är jätteviktigt och det står för Earnings before interest, taxes, appreciation and Amortization. Bara lära sig. När ni kan detta, då kan ni faktiskt förstå ganska bra amerikansk media eller amerikanska kvartalsrapporter. Så, dags för ett komplicerat fall. Och för att göra det lite eh, extra komplicerat då så tar vi det på engelska. Så, vad är det som händer? Så här. Ja, men Det här är Teslas kvartalsrapport. Och sen så ser vi att oj, oj, det är massa grejer här. Det, var, var är Revenue? Var är revenue? Ja, men här har de med några andra grejer. Automated Revenue. Ja, men Vänta, stopp. Sen kommer vi till Total Revenue. Okay. Total omsättning. Bra, då så. Det här kan vi. Nu kommer vi tillbaka till det vanliga. Där det är mycket de har dragit in. De har dragit in så här mycket. Sen har vi total gross profit. Gross profit ni kommer ihåg, ah, det var det är som hände Efter nettoomsättningen kom bruttoresultatet. Samma sak här. All right? Och här är gross margin. Okay, det är bruttomarginalen. Bra, vi är tillbaka. Sen går vi lite neråt. så hittar vi operating expenses, alltså rörelsekostnader och income from operations, rörelseresultat. Och om ni var skarpa, så kanske ni kommer ihåg att jag sa att rörelseresultat på engelska är Operating profit. Men i det här fallet står det Income from operations. Och Tyvärr, alltså så här, vad ska jag göra? Det, folk kallar saker och ting olika, men det är samma sak. Det här är Income from operations är rörelseresultatet. Operating Margin, rörelsemarginal. Samma sak här. Nu, nu kommer vi till det. Adjusted ebita. Kommer ni ihåg ebita? Vi gick precis igenom det. Earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Adjusted. Justerat. Kommer ni ihåg att ibland så kunde vissa bolag ta bort engångsposter och sånt där. Vi pratade om det med SSAB om ni kommer ihåg att de hade lämnat Ryssland och Ukraina och gjorde en engångskostnad på det. Det här är lite samma sak. Så justerar vi bort engångsposter för Tesla och räknar deras Men då blir det det här summan. Vad man har justerat för, exakt i Teslas fall då måste man gå och leta liksom i noteringarna och sånt där. Det, det, det går liksom inte att bara förstå. Alla bolag kan justera lite olika. Man ska vara försiktig också. Justerat brukar, inte alltid, men brukar ofta vara bättre än det ojusterade. Det är ofta därför man justerar också. Ehm, och där har ni ebitda-marginalen. Ja, vad är marginalen på ebitda? Sist men inte minst, net income. Bla, bla, bla. kommer ni ihåg? Earnings, samma sak. Deras vinst, helt enkelt. EPS! EPS! Kommer ni ihåg EPS? Earnings per share, vinst per aktie. Jag sa ju det, de använder det hur mycket som helst. Och i det här fallet så har de en EPS där. Men nog om Tesla. Låt oss ta en summering av vad det är vi lärt oss om resultaträkningen. Först och främst började vi med nettoomsättningen. Här var det alla våra intäkter. Nettomsättningen kunde heta försäljning eller omsättning bara, även rörelsens intäkter. Summerat, vad var det företaget drog in? Sen drog vi bort för kostnad sålda varor. Det som blev över var vårt bruttoresultat. Sen tog vi vårt bruttoresultat och drog av för kostnader som personal, lokalhyran, forskning och utveckling, reklam och framför allt avskrivningar. Avskrivningar, så hade vi framför allt linjär avskrivning men även produktionsbaserad, degressiv och progressiva avskrivningar. Det som blev över efter allt detta var vårt rörelseresultat. Sen tog vi vårt rörelseresultat och betalade bort finansnettot. Finansnettot var hur mycket vi hade fått in i ränteintäkter Minus det vi hade betalat i ränteintäkter. Och för de allra flesta företagen var det här något negativt. Det vi hade kvar efter det var resultat efter finansiella poster. Sista steget var att vi drog av för skatt. Och nu hade vi vårt resultat. Så, var det något som var otydligt ändå? Då har vi ju timestamps här nere, så du kan gå tillbaka och repetera. så ska det nog bli tydligt. nog och det här var allt vi hade om resultaträkningen. Balansräkning. Okej, okay. är ni redo? Nu kör vi. Balansräkning har tre delar. Okej? Okay. Tre. Ena är eh, tillgångar och det är den här stora rutan. Jag kommer snart förklara varför den här är den stora. Tillgångar är liksom så allt företaget äger. Vad, vad är det värt? Liksom? Nummer två, eget kapital. Eget kapital Enklast att förklara ihop med nummer tre, skulder. Okay? skulder alla fattar skulder. Det är lån. Liksom så här. Det är saker de är saker Företaget är skyldiga massor. Um, och Det som är tillgångar det är det vi äger. Sen har det finansierats med skulder. Men inte allt. En del är finansierat med skulder. Det andra, det som inte är finansierat med skulder, det är eget kapital. Tillgångar är alltid, alltid lika stort som eget kapital på skulder. Det finns inget annat. Det, finns inget, det, det går inte att säga att ja, men eget kapital och skulder är lite högre eller lite lägre än tillgångar. Det finns inte. Annars är den inte i balans. Den är alltid exakt på pricken lika stor. Tillgångar är lika med eget kapital på skulder. Punkt. Men låt oss ta ett exempel. Okay, låt oss ta ett exempel. Vi säger att vi är Hennes som Maurits, henne och sen så är jag vd. Och så ringer jag till fabriksgolvet och jag säger så här... Men hörni, stäng ner fabriken. Stäng er butikerna. Sälj allt. Vad är butiken värd? Sälj den. Fabri Sälj. Sälj allting. Alright. Okej. okej, Bordet. bordet vad, vad är den värd? 500. Sälj. 500. Alright. Uh, Det här tvn. Vad, vad är den värd? 2000? 2500? Sälj. Blockat, 2500. Sälj. Blocket. 2500. Kameran. Vad, vad är den värd? Sälj allt. Okej? Okay. Säg att de har gjort det. Det blev 100 miljoner kronor. Det är våra tillgångar. Det var det värt när vi har sålt av allting. Men vi kan inte ta våra tillgångar, 100 miljoner, och säga tack och adjö. Det, det var allt för oss. Det funkar inte så. För vi har en hel del skulder. Vi har en del lån Så vi måste betala tillbaka. Så vi tar de här 100 miljonerna och så betalar vi våra skulder. Säg att våra skulder är på 60 miljoner kronor. kanske nä, är. All right. Vad är kvar då, när vi betalat våra skulder? Det är vårt eget kapital. och I det här fallet är det 40 miljoner kronor. Right? Eget kapital, det är det vi aktieägare får dela på liksom. när ett företag är borta. Vi betalar först av skulderna, resten det är det vi har. Om vi säger att skulden hade varit 100 miljoner kronor. Okay, då hade det här företaget för oss aktieägare varit helt värdelöst. För alla våra tillgångar, om vi säljer det, kommer bara gå till att betala av skulder och ingenting blir över. Right? Hade vi inte haft några skulder och allting hade varit eget kapital då hade vi ägt all, alla våra tillgångar. Så är det 100 miljoner då är det 100 miljoner 100 till oss. Men de flesta företagen har en mix. En del skuld, en del eget kapital. Förstår ni lite grann hur det funkar? Så Nu går vi till ett riktigt exempel på Hennes Okej, okay. Så här. Allting är liksom, allt är här på. Steg 1, 2 och 3 finns på en gång. här. Den översta... Ni kommer ni ihåg? Steg ett. Våra tillgångar. Vi ska räkna hur mycket, hur mycket är företaget Hur är värt totalt. Hur mycket är allting värt? Okay? Sen har vi eget kapital. Kommer ni ihåg? ni Nummer två. Eget kapital. Ja, men det är här. här. Ser ni? Där borta. Ingen konstigheter. Eget kapital är så där mycket. Tredje, vad var det? Skulder. Ja, men, ni ser. Långfristiga skulder, lång skulder. Skulder, skulder, skulder. Det är bara skulder. Det är den här uh, rosa. Men, kom ihåg vad jag sa? Tillgångar är exakt Exakt lika stort som eget kapital plus skulder. Och kollar vi på den här så ser vi att tillgångarna är 185 miljarder 263 miljoner. Summa eget kapital och skulder är 185 miljarder 263 miljoner. Exakt! Det kommer alltid vara så. Det spelar ingen roll. Är det inte samma sak, då är den inte i balans. Då ringer ni och då har de gjort det fel. Det är liksom, så, så är det. Men vi ska gå in på vad är det är som ingår i tillgångarna. Okej, det finns två större tillgångslag. Det ena är anläggningstillgångar. Och vad är en anläggningstillgång? Så här, Okej, tänk tänk så här. Anläggningstillgång. Jag brukar tänka så här. Anläggning, det är typ så här mark, en fabrik eller lokal eller någonting. Det är så här, det, skulle vi sälja den? Skulle Hennes &amp. vd ringa och säga sälj våra lager, sälj allting. Det kommer ta ett tag att sälja. Det är inte så snabbt. Det är saker och ting som ska användas under lång tid, ta lång tid att sälja. Det är massa grejer. tillgångar är saker som är sega, långsamma. Det kan till exempel vara en fabrikanläggning. Men det kan också vara typ ett patent eller en, ett spel man har utvecklat liksom digitalt. Vad det nu än är. Saker som inte går snabbt att få tag på. Den andra grejen är omsättningstillgångar. Omsättningstillgång det är sånt som går snabbt. Liksom, så här. Ja, men, varulager. I Hennes och Maurits fall är det kläder. All right, kläder. Det går ganska snabbt att bara rea ut kläderna, så är de borta. Eh, kortfristiga fordringar. Det är ja, kunder som är skyldiga. De ska betala sin faktura. Likvida medel, likvida medel är bokstavligt talat pengar på banken. Det är vad det betyder. Likvida medel är pengar på banken. Så det här går snabbt. Omsättningstillgångar omsätts snabbt. Det är, det är det som man ska tänka. Och Nu kommer vi till ja, vad jag skulle kalla för goodwill. För om vi går tillbaka till andningstillgångarna. Bland immateriella tillgångar Då finns det nåt som kallas för goodwill. Ibland står det bara rakt av goodwill. Men vad är goodwill för någonting? Ja, men Det är typ ett restvärde. Jag ska förklara. Vi köper ett företag, Hennes &amp. köper ett företag för 10 miljoner kronor. All right? Uh, företaget är inte värt 10 miljoner kronor så vi kan inte bara skriva in att den är värd 10 miljoner kronor i våra uh, tillgångar. Men den, är värt, den kostade 10 miljoner. Uh, av dem var 2 miljoner kronor skuld. Så att det blir 8 miljoner kronor som är värde i den. Men det här är, vi säger för enkelhetens skull en liten... Uh, en, en litet kontor med tio personer som är väldigt duktiga på att utveckla trendiga kläder. Vad vet jag? All right. Jag bara hittar på lite grejer. Säg att de är superduktiga och man tar allt material allt de har gjort, alla deras varumärken, bara samlar ihop det. Hur mycket är det värt? Då går man fram till att ja, men, det är värt 4 miljoner kronor. Okej? Okay? Men resten då? Vi betalade ju 10 miljoner kronor. 2 miljoner försvann för att betala av skulderna. i bolaget. 4 miljoner kronor det var det så här, alla grejerna faktiskt är värda. Men resten, de här 4 miljoner kronorna extra. Varför betalade vi så mycket? Jo, men de här 4 miljoner kronorna för oss det är kanske att de här personerna är väldigt duktiga. Vi får in folk som har bra kontaktnät. Det är du vet, så här, svåra grejer att konkretisera när man ska konkretisera det i en tillgång. Det kallas för goodwill. all right? Är goodwill uh, nånting man kan uh, sälja på Blocket? Nej, det kan man inte. Goodwill är, det, är liksom det man betalade extra för ett företag som man inte kan skriva in som en konkret tillgång. Var försiktig med bolag som har jättemycket goodwill. För det kommer bli svårt att materialisera goodwill i många fall. Och det är en anläggningstillgång. Ofta räknas den som en immateriell anläggningstillgång som i fall så ligger goodwillen här inne. Vi går vidare till omsättningstillgångar. Det är inga konstigheter. Jag sa det. Varulager, det är liksom kläderna de har där, fordringarna. Vi kommer till den nu. Kom ni ihåg i resultaträkningen så hade vi kläder vi sålde i mars, men hade en faktura på 30 dagar och de betalade den i april. Okay? Sekunden vi sålde kläderna, jag sa till er, det ingick i intäkterna. Okay? Men i balansräkningen räknas det som en kundfordring. Pengarna är inte inne i banken. Men vi har en faktura på tusen spänn de köpte kläder för. Det är tusen kronor in i kundfordringar. Men andra kvartalet, då har de betalat. Då går det från kundfordringar till att bli likvida medel. För då har pengarna kommit in på banken. Då har det här materialiserats och i våra tillgångar så skriver vi att det är likvida medel. Så man kan tänka också så här. Det som står i kundfordringar. Så I det här fallet är det kortfristiga fordringar. Det är samma sak. Det som står här. Om alla betalar sina räkningar eller fakturor, då kommer de här de här summan att gå in här i likvida medel. Så kan du tänka. Men sen nästa kvartal då kommer det vara, man har sålt andra grejer, Så kortfristiga fordringar kommer fyllas på och sen blir det likvida medel. Ni fattar, det går runt. Det här var tillgångarna. Innan vi lämnar ska vi bara kika extra mycket på en annan sak. Ta den här och så zoomar vi ut lite grann och tar med en till spalt. Kika lite extra på Okej, varulager. Okay, varulager. Man kan tänka sig att mer tillgångar, desto bättre. Men det är inte helt sant. Till exempel varulagret, det är en sån där grej. Eh, så vi kikar på varulagret och så jämför vi det här kvartalet jämfört med förra årets samma kvartal. Sen dess har varulagret ökat med cirka eh, 2,5 Ungefär. ungefär. Det right? det är inte bra. Vet du varför? För att det innebär i hennes H&amp.M-butikerna har det funnits fler kläder, eller mer kläder för mer värde, som inte har blivit sålda. Så om H&amp.M säljer dåligt, då kommer det här varulagret bara byggas på, byggas, på, byggas på och svälla upp. och Då måste man ja, slänga de här kläderna som man inte får sålt i varulagret. All right. så. Mycket varulager är inte helt bra. Sen kan det också finnas en poäng och det här ska jag bara lägga in. Det här är jämfört med förra året samma kvartal, men det kan också finnas en poäng att man jämför rakt av mot förra kvartalet. Det här är Q1 2022. Kan vara bra att jämföra varulagret med Q4 2021 så att man får vad som har hänt sen senast. Så håll utkik på varulagret. Då går vi vidare till nästa bit som är från våra tillgångar till vårt eget kapital och skulder. Vi tar och kikar lite närmare på det här. Det är inte så komplicerat. All right? eh, långfristiga skulder. Vad är en långfristig skuld? Vad är långfristig? Långfristig. Ja, men, eh, har ni hört talas om ordet tidsfrist? Det är liksom så här hur bråttom saker och ting är. Långfristig är det, det är långt bort fram i tiden. Det är, vi har långt med tid på oss att betala de här skulderna. Långfristiga skulder, det är typiskt så här banklån, obligationer, ska betalas tillbaka om tre år, fem år, ett år och ett halvt. Liksom, ni fattar. Det är långfristiga eh, skulder. Sen finns det långfristiga leasingskulder och det är att man har leasat grejer men har en lång avbetalningsplan. Och så. Kortfristiga skulder, ja, men det är tvärtom. Liksom. Det är saker som ska betala snart. Vi köper den här skärmen liksom på Elgiganten. Vi betalar på faktura. Ja, men företaget betalar på faktura och den, kommer om, eh, de, den betalas nästa kvartal. Ja, men då skrivs det som en kortfristig skuld. Liksom. Det är en tillgång vi har, men det är liksom, vi har inte betalat för den än, så. Då hamnar det i kortfristiga skulder. Eh, kortfristiga leasingskulder, är bara att man har leasingkostnader som är eh, med en kort avbetalningsplan. All right. Sen kommer nästa bit. Och det är, kolla här, räntebärande långfristiga skulder inklusive leasing uppgår till 57 miljarder, 67 miljoner. Vad betyder räntebärande? Det är ett lån där det finns en ränta på. Det är en kostnad. För ibland när man handlar grejer eller ibland när man har lån så kan det vara kostnadsfritt. Alltså att du betalar ingen ränta. Vi kanske köper den här liksom, skärmen. Vi betalar om 30 dagar. Det kanske är helt gratis att göra. Ja, men fine då är det inte en räntebärande kortfristig skuld. Sekunden vi måste betala ränta under tiden vi har det här lånet då är det en räntebärande. All right? och I det här fallet så vet vi att det som är räntebärande totalt liksom, lägg ihop de här två punkterna, långfristiga skulder och långfristiga leasingskulder. De tillsammans kommer att vara 57 miljarder av dem är räntebärande. Och när det kommer till kortfristiga räntebärande skulder där nere Ja, men då har de räknat det till 12 miljarder 351 miljoner. Så då vet vi hur mycket som man ska betala ränta på. Och det här är bra för att någonstans förstå också lite ränterisken i bolaget. Hur stor risk är det för bolaget om räntan höjs? Om det är en sak jag bara får lägga till så är det att eh, i just det här fallet har Hennes och det skrivit ah, långfristiga skulder och gjort det här Asterixen och där läste vi vad som var räntebärande. Många företag de skriver direkt ut och delar upp så att det står långfristiga skulder och så står det räntebärande långfristiga skulder så man ser skillnaden på vad som är räntebärande och inte direkt i tabellen. Men som sagt, det är olika från olika aktörer. Så vad är det vi egentligen har lärt oss i balansräkningen? Balansräkningen handlar alltså om att ha någonting i balans. Tillgångarna ska vara exakt lika stora som Eget kapital plus skulder. När vi tittar på Tillgångarna så innehöll det både anläggningstillgångar och omsättningstillgångar. Där omsättningstillgångar var sånt som tar längre tid att få ut Till exempel patent eller byggnader man äger, mark och så vidare, och goodwill. När det kommer till omsättningstillgångar var det mer kassa kundfordringar och sånt där. Sen kommer vi till eget kapital och skulder. Kikade vi på skulderna så såg vi att det fanns långfristiga skulder kortfristiga skulder, fanns leasingskulder. Vissa var räntebärande, som alltså kostade pengar. Vissa var inte räntebärande, som inte kostade pengar att ha som skuld. Och Det som blev över var vårt eget kapital, den delen aktieägarna äger. Det var det, och var något oklart så kan ni gå tillbaka i videon. Vi har timestamps här nere så ni enkelt hittar och kan repetera. Och det här var allt om balansräkning. Kassaflödesanalysen. Okay. Kassaflödesanalysen handlar om... så här. Nu släpper vi allt som har med redovisning och hur ska man redovisa det här. Kassaflödesanalysen handlar om en enda sak, det är att kolla hur Pengarna har faktiskt rört sig. Alltså pengarna, verkligen. Vi slösar pengar på att köpa en stol. Det kostade 5000 kronor. 5000 kronor försvann. Det är det som hände. Vi tar ett lån. Vi lånar en massa. Det är bra för kassaflödet. Vi får ju mer pengar. Så kassaflödesanalysen handlar bara om hur pengarna har rört sig. Och det är en analys också av hur de har rört sig. Det är därför den heter Kassaflödesanalys. Vi går in på Hennes som avrits. Vi börjar med den här övre delen, Löpande verksamheten. Vi konstaterar att resultat efter finansiella poster det var 282 miljoner. Tänk er att det här är som vinst före skatt. Och nu, nu kommer vi. Nu kommer vi dit. Nu ska vi börja justera. Okej, okay? vissa saker, ni kommer bara fatta här. Men vissa saker ska liksom, eh, påverka det inte kassan men räknas som en förlust. Till exempel avskrivningar. Ser ni? Kommer ni ihåg av avskrivningarna? Vi gick igenom det på resultaträkningen. Här hade vi en synmaskin Kostade 3000 kronor, men vi periodiserade kostnaden så att den blev en viss mängd hela tiden tills den skulle bli värdelös. Så här ser det ut i resultaträkningen. Men i kassaflödesanalysen är allt det här helt värdelöst. Det, är liksom, det här bryr man sig inte om. Vi köpte den för 3000 kronor det kvartalet. Vi betalade 3 000 kronor. Då försvinner 3 000 kronor. De andra kvartalen, de här avskrivningarna, det, räknas inte, det påverkar inte vårt kassaflöde. Det spelar ingen roll om vi har köpt maskiner för tre år sedan som fortfarande vi skriver av på. Det, det är inte pengar som går ut. Det är bara teoretiska pengar som har gått ut. Nu kollar vi verkligheten. Hur har det verkligen sett ut? Och I verkligheten så betalar vi 3 000 kronor första kvartalet. De andra kvartalen inte betalat en enda krona som det mesta. Därför så är avskrivningar positivt. Det är liksom. Det gör att den löpande verksamheten har genererat mycket mer pengar än ja, eh, man hade haft utan avskrivningar. Eh, Betald skatt drar man av här också. Ska tilläggas. Liksom det ingår. Sen rör vi oss till förändring av rörelsekapital. På engelska heter rörelsekapital working capital, bara så att ni har det med er. Vad det här handlar om är så här, Hur finansierar vi eh, våran rörelseverksamhet? Hur finansierar vi ja, att sälja kläder i butiker? Ja, men dels så har vi eh, vissa fordringar. Kommer du ihåg fordringar? Det är att några andra är skyldiga oss pengar kundfordringar. Det här är ju inte bra för oss, för om vi har 586 miljoner i det här fallet i kundfordringar, rörelsefordringar det betyder det är 586 kronor som kanske räknades in i vår resultaträkning. Men det är pengar vi ännu inte har fått i fickan. Så det här. Det här är inte bra för våran våran kassa, för det är pengar som inte kommit in än. Sen kommer vi till varulager. All right? Så Tänk efter så här, varulager. Om det har gått in mer pengar i varulagret än vi fått ut, då är det dåligt. Vi är liksom blivit av med pengar som hamnat i varulagret. Men då är det här minus. Det, det är liksom inte bra. Och det, är det som har hänt här. Rörelseskulder då? Det är att vi kanske har. Vad kan man säga? Vi har köpt kläder från fabriken som vi ännu inte betalat för. Vi är skyldiga pengar, men vi har inte betalat för det. Men det är så här bra för kassan, för det är pengar vi fortfarande har i fickan som vi inte betalt än. Allt handlar om. Du vet, så här, Rör sig pengarna in i fickan eller ut ur fickan? Så skulder är liksom bra för det här. Summerar vi allt detta så får vi kassaflöde från den löpande verksamheten. Och I Hennes och Maurits fall var det 3,6 miljarder kronor. Det här kan ni tänka... Det här Företag som har minus på kassaflöde från löpande verksamheten överlever inte jättelänge. Spelar ingen roll. spelar ingen roll! Hur briljant företaget än är, för när pengarna är slut det kan vara så här om, om tre år kommer vi tjäna så sjukt mycket pengar. Jo, men kassaflödet från löpande verksamheten är den på minus hela tiden förlorar vi bara pengar till slut kommer vi ha slut på pengar. Det spelar ingen roll om den, vi kommer tjäna pengar om tre år. Här och nu kan vi inte längre existera. Så det här måste man liksom hålla koll på. Det måste vara positivt över tid, över tid. Sen kommer vi till ja, kassaflöde från investeringsverksamheten. Så här. Investeringar man har gjort syns här. Så de köper en, kanske köper ett patent. Pengar här som går ut. De kanske köper ett annat företag, kanske köper en fabrik. Då är det en investering i materiella anläggningstillgångar. Kanske köper en stor maskin. Alla såna investeringar som vi betalat för ingår här. Och det är inte svårare än så. Sen går vi ner till det som är längst nere. Finansieringsverksamheten och den här är faktiskt inte alls komplicerad. Har vi tagit ett lån? Är det bra för kassaflödet? Det ingår här, förresten. Ja, då har vi mer pengar att tillgå. Men om vi börjar amortera på lånet, vilket faktiskt är ganska bra att amortera. Det är, det är inte dåligt att få ner skulden. Men just här syns det som något negativt. Amortering av leasingen, ja, det, det är minus. liksom. Det är, inte, det är pengar som går ut. Men det kan vara bra grej fastän vi tappar kassa. Eller om vi gör en nyemission. Vi tar in pengar från aktieägarna. Ja, men då kommer pengar in här. Eh, delar vi ut pengar? Ja, men då går pengar härifrån ut hit. Så helt enkelt så här finansiering lån plus utdelning och nyemission. Här inne. Finansieringsverksamheten. Och nu går vi till det sista periodens kassaflöde och summeringen. Så den här perioden så förlorade Henne 274 miljoner kronor totalt för det här kvartalet. Sen tar man och räknar fram... Okay, I början av kvartalet hade vi så här mycket. Sen förlorade vi de här 274 miljonerna. Sen kommer nåt som heter valutakurseffekt. De har lite sålt i olika valutor. Och det kan ibland påverka positivt, ibland negativt. Euron går jättestarkt, svenska kronan går inte så starkt så man får mer kronor för varje euro så att det kan påverka. Ja, men det syns här, valutakurseffekt. I svenska kronor så gav det en netto-positiv effekt på 206 miljoner. Om man summerar det här, minus och plus, och vad vi hade innan då kommer vi till likvida medel vid periodens slut. Så vad vi började med i kvartalet, sen drar vi av för vad som hände plus valutakurseffekter. Nu får vi se resultatet. Vad har vi kvar efter det? Och då ser vi likvida medel vid periodens slut. Och när ni har kommit så här långt, då har ni helt enkelt gjort det absolut viktigaste i kassaflödesanalysen. Man har förstått hur man gick från det här till det här. Det är det som det handlar om. Wee! Där kom sista animeringen. Det har varit en hel del vi gått igenom, så låt oss summera kassaflödesanalysen. Kassaflödesanalysen handlade om hur pengarna faktiskt har rört sig. Pengar in, positivt för kassaflödet. Pengar ut, negativt för kassaflödet. Oavsett hur vi fick in pengarna och hur pengarna har lämnat. När det kommer till kassaflödesanalysen började vi med kassaflöde för löpande verksamheten. Det här är pengar som gått in och ut för våran egentliga affärsverksamhet, i det här fallet H&M, för att kunna sälja kläder och köpa in kläder. Sen har vi kassaflöde för investeringsverksamheten. Här har vi kassaflödet som gick ut när de köpte och investerade i olika saker, till exempel köper ett nytt företag. Därefter hade vi kassaflöde för finansieringsverksamheten och här var det enkelt. Tog vi ett lån Positivt för kassaflödet betalar vi av ett lån, alltså amortera. Negativt för kassaflödet. Gjorde vi utdelningar? Negativt för kassaflödet. Tog vi in pengar i en ny emission, Positivt för kassaflödet. Efter finansieringsverksamheten så hade vi en tabell som summerade hur kassaflödet har rört sig. Det vill säga hur mycket vi hade i kassan när vi började, vad förändringen blev och hur mycket vi har på slutet av kvartalet. Och Det är likvida medel efter periodens slut. Och där har vi det. Var det något som var oklart så kan ni gå tillbaka i videon. Vi har lagt in timestamps så ni kan gå tillbaka och repetera de delar som var oklara. Och allt det här var det vi hade om kassaflödesanalysen. Så där, ja! Det var videon om hur man läser kvartalsrapporter. Jag lärde mig en massa när jag gjorde research inför den här videon. Så Ingen skam att repetera. Mitt namn är AraMustafa, att nordnet är min tagg på Twitter. ifall ni vill följa mig finns även på TikTok. Och För att hitta vilket bolag som helst och deras senaste kvartalsrapport så har vi en supersmidig funktion direkt på Nordnets hemsida eller i appen. Och Förutom att du hittar den direkt så kan du även lyssna in kvartalsrapporten plus analytikernas frågor. Supersmidigt och lätt att komma igång. Och är det så att ni gillade videon, glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Det är gratis och ni får massa grymt content. Stort lycka till och må ni bli den bästa tänkbara investerare ni kan bli.